Idag har jag inte så jättemånga punkter, utan det är mest verbens aspekt och genitiven som jag tänkte prata om lite grann. Och när det gäller verbens aspekt så har vi väl egentligen inte nämnt det överhuvudtaget än så länge. Och då är det så att när vi på svenska har ett verb så har slovenskan som regel två stycken verb som motsvarar vårt svenska verb. Man har ett verb som uttrycker att handlingen håller på, pågår. Och man har ett annat verb som uttrycker att en handling blir färdig. Och vi stötte faktiskt i förra lektionen på ett sånt här fall, därför att det stod om en av de där personerna i boken som på jobbet hade läst tidningen Prebrausum Časopis, stod det. Prebrausum Časopis. Och här då så har vi ett verb som har ett prefix framför sig, det här pre. Och samma verb kan alltså förekomma utan det där. Brausum, chasopis. Och här är det då just den här skillnaden i aspekt. Det sista här, brausum, chasopis, är då pågående. Jag kan skriva ut det första gången, pågående. Brausum, chasopis. Det betyder då att jag höll på och läste tidningen. Jag höll på med att läsa tidningen. Medan fullbordat, prebrausum chasopis, jag läste färdigt tidningen. Jag blev färdig med att läsa tidningen. Jag läste igenom tidningen. Och som ni märker då så kan man ju uttrycka det här på svenska också. Men man gör det kanske inte alltid så konsekvent som på slovenska. Man kan då säga jag läste igenom tidningen, eller man kan säga jag läste tidningen. Och säger man jag läste tidningen så tar man inte ställning på svenska till om man bara höll på med det eller om man gjorde det färdigt så att säga. Men på slovenska då så måste man varje gång man ska använda ett verb välja om man vill uttrycka det som pågående eller om man vill uttrycka det som fullbordat. Och det är ju ens eget val egentligen hur man vill framställa verbhandlingen. Och det är alltså väldigt, väldigt vanligt att de fullbordade verben bildas med hjälp av prefix på det här sättet. Som det här prebrausum chasopis. Om vi tar ett par andra exempel så kan vi ta kucha. Och då kanske vi ska sätta det i futurum för omvecklingens skull. Skuchau bom kavo kontra skuchau bom kavo. Båda de här betyder då att jag ska koka kaffe. Det första betyder att jag ska ägna mig åt att koka kaffe. Och säger ingenting då om resultatet, om kaffet blir färdigt eller ja. Det är i alla fall inte det som man är mest intresserad av. Och det här kanske man då säger i en situation då man till exempel vill fördela arbetsuppgifterna i köket. Jag ska koka kaffet och han eller hon ska, ja, ska vi hitta på, skära upp tårtan eller något sånt där. Och då är det inte resultatet som är det viktiga utan det är att man ägnar sig åt den här handlingen. Medan på nästa rad då, skuchau bom kavo, jag ska koka kaffe så att kaffet blir färdigt med det här s-et i början. Och vi har fler såna här verb som vi har stött på alla redan. Vi har umiem se, står det i läroboken, varje morgon eller varje dag. Och sak, dan, dan se umiem, stod det någonstans.
Kontra att man skulle kunna säga då zdaj se miem. Nu håller jag på att tvätta mig. Och det här då, varje dag så tvättar jag mig så att jag blir färdigtvättad och ren, så att säga, med det här o framför. Och ett exempel till kan vi ta. Pisau som pismo. Jag höll på och skrev ett brev. Kontra napisau som pismo. Jag skrev färdigt ett brev. Så att man liksom hade brevet färdigskrivet och kunde skicka iväg det. Och som ni märker då så är det alltså väldigt, ja, i alla de här exemplen så är det ju prefix då som man sätter till framför verben för att göra dem fullbordade. Problemet är att man kan inte veta vilket prefix man ska använda framför ett visst verb. Det finns inget sätt att räkna ut det på, så det är tyvärr någonting man måste lära sig. När man lär sig glosor så måste man lära in det här. Och i princip då så lär man sig ju de här båda verben som två olika glosor. Och ni kan ju redan några utav dem. Jag har lärt er den ena glosan och sen får man då lära sig den andra glosan efterhand. Nästa sak då var då genitiven. Och genitiven, om vi repeterar ändelserna, så är det ju så då att maskulina, nu ska vi se om jag gör så här tror jag. Maskulina substantiv, som till exempel ordet chasopis, i genitiv, singular, heter ju då chasopisa med ett a på slutet och i genitiv plural chasopiso med ändelsen o på slutet. Det är då genitivens ändelse. Feminina ord. Vi kan ta neutrala ord först, för där finns ju likheter lite grann. Neutrala ord, mesto, en stad. Och i genitiv singular så är det samma ändelse då som maskulina ord, ett a, mesta. Men i genitiv plural så är det ingen ändelse alls, utan det blir bara mest. Och sen då feminina, ordet hisha, som i genitiv singular heter hische. Och sen i genitiv plural, precis som de neutrala, ingen ändelse överhuvudtaget. Så här finns ju en likhet mellan neutrum och femininum i plural. Och här finns det en likhet mellan neutrum och maskulinum då i singular. Och det här har vi väl nämnt lite sådär i förbifarten när det gällde siffrorna då, att vi får de här formerna efter siffran 5 och uppåt. Men jag kanske inte har varit sådär väldigt tydlig med att det är den här genitiv pluralformen. Och vad ska man då ha genitiv till? Och vi har ju redan stött på det allra mesta, så jag tänkte bara summera upp här. Ägare kan man ju uttrycka om ägare uttrycks med två eller flera ord. Och till exempel då kan man säga kolo, maje, sestre, min systers cykel. Och då är ju ägaren uttryckt här med två stycken ord, maje, sestre. Och då måste man använda genitiv för att uttrycka ägare. Någon slags samhörighet. Där har vi ju stött på till exempel glavno mesto Slovenije, Sloveniens huvudstad, eller center Maribora. Där det då inte är ägandeförhållande utan mera då en samhörighet eller tillhörighet. Och då finns det inga sådana krav på att det ska vara något särskilt antal ord, utan då använder man alltid genitiv.
Tredje fallet är prepositioner. Och då har vi stött på is, som betyder från eller ur. Och is Slovenie, is Maribora till exempel då. Sen efter nekat verb. Objekt efter nekat verb. Och där har vi ju stött på till exempel nimam chasa, jag har inte tid. Eller ne maram chokolade, choklad heter ju chokolada och i femininum. Och jag gillar inte choklad, ne maram chokolade i genitiv. Sen var det här med eftermått. Och det har vi också stött på. Någonstans för ett tag sedan så stod det malo vade, lite vatten. Vattnet i genitiv här då, därför att malo är ett mått, lite. Och det där med mått har vi ganska mycket av i den här lektionen. Vi har till exempel kozarets vina, ett glas vin, och då är ju glas ett mått. Hur mycket vin? Ett glas vin. Vi har pet minut chasa, 5 minuters tid. Och då är 5 minuter ett mått på hur mycket tid det är frågan om. Och därför hamnar då tid i genitiv. Eller på ett annat ställe står det dolgo chasa, lång tid. Kan vi få det där borta så. Och då är det här länge eller lång, det är då ett mått på hur mycket tid det är frågan om. Och så det sista. Siffror. Från 5 och uppåt. Så alla siffror från 5 och uppåt kräver genitiv. Men genitiv plural då, så att det heter ju då pit, chasso, piso, 5 tidningar. Schist, hisch, 6 hus. Och så vidare. Sedem, mest, 7 städer. Till exempel. Och detta får vi säkert anledning att komma tillbaka till och repetera åtskilliga gånger framöver, för det här med genitiv är ett väldigt, väldigt viktigt kapitel. Sen bara en liten sak på slutet. Det finns en preposition på som följs av lokativ. Den kan betyda lite olika saker. Dels så kan den betyda efter när det gäller tid. Men sen så kan den också betyda runt om, i eller på. Så att om man då säger att man promenerar i stan, så får man inte använda omesto. Därför att, eller jag får och får, man kan använda det. Men det blir inte det allra bästa alternativet. Därför att omesto ska i första hand användas när man befinner sig stilla någonstans. Och istället då så ska man ha helst sprechajamse på mesto. Med den här prepositionen på. Därför att man rör sig runt om i stan när man promenerar. Så att både på och o betyder i princip då i, men omesto i när man är stilla och på mesto i när man rör sig runt om. Så, det var det hela för den här gången.